Miral, Saspas. Filmar du eller? Ja. Varför? Man kommer nära bloggare då har jag hört. Det är många stora bloggare som filmar. Ja, men jag är redan så jävla stor. Så det här är inte jag. Vad gör du för någonting? Jag städar din jävla äckliga lägenhet, fattar du det? Den är så jävla vidrig. Jag spyr, kolla! Kolla vad äcklig den är! Nej! Vänta, jag ska visa henne, kolla här nu. Alltså, ser ni? Alltså, det här är fint. Där har du hittat på. Nej, då har jag. Jag fattar inte varför jag gör det här. Jag tycker att det är mysigt. Hjälpa mig. Det är många jävla skiter med. Stäng av! Stäng av!